Sveriges kommuner och regioner står inför stora utmaningar idag, inte minst de som är utpekade av FN i Agenda 2030 och de globala målen. För att kunna hantera dem och lösa de här problemen på ett bra sätt så måste vi samverka. Och då samverkar inte minst med det civila samhället och sociala företag. Därför har SKR:s styrelse pekat ut att vi ska satsa på och jobba med och stödja kommuner och regioner så att de kan utveckla sin samverkan med det civila samhället och sociala företag. Vi här i regionen Örebro län har jobbat så systematiskt och strukturerat kring frågor som handlar om sociala företag under ganska lång tid och i synnerhet med sociala företag inom civilsamhället. I samarbete med SKR så är jag författare till den här boken som i grund och botten handlar om att hantera välfärdsutmaningar och samhällsutmaningar på lite nya sätt. Boken ger handgripliga tips om hur man kan bygga den interna strukturen kring frågorna, hur man kan utveckla extern samverkan och hur man kan använda sig av upphandlingslagstiftningen som ett verktyg i att öka antalet affärer med sociala företag. Här i Karlskoga så har vi monterat ner hela vår arbetsmarknadsenhet och skapat flera sociala företag. Det finns hela 11 stycken idag och det är vi jättestolta över. Och vi ser ju vinsterna att dels är det fler människor som är ute i arbete som kanske fortsatt levt i någon form av utanförskap om inte de här sociala företagen hade funnits. Och vi ser ju hur människor både blir friskare, hur man är med och betalar skatt eftersom man tjänar egna pengar och också blir en del av samhället på ett annat vis. Tillsammans, det är där vi gör skillnaden. Det är där vi stärker varandra.